Vi vet ju alla att e-post är som att skicka vykort till varandra. Alla som ser meddelandet där det skickas på vägen till mottagaren kan också läsa det. Mer märkligt är att färre tänker på att avsändaren kan vara vem som helst och givetvis därför utger sig för att vara någon du känner eller litar på. Under alla år som gått sedan problemet uppmärksammades har lösningar som SSL, TLS, PGP och S-MIME försökt att lösa det. Och i det här avsnittet så ska Mattias Jadesköld och jag som heter Erik Salitis gå på djupet med en lösning som lovar att... Öh, uh, just det. Jag kanske skulle ha bjudit in Mattias också. Tänkte inte på det. Nej okej, okay. ni, ni, ni förstår säkert att jag bara skämtar. Mattias är tyvärr inte tillgänglig just nu denna lördag som är när jag sitter här ensam i en skrubb i en bunker i Solna och spelar in hela programmet. Men han kommer givetvis tillbaka nästa gång. Och då kommer det bli specialprogram med mycket intressant information om hur det ser ut på bedrägerifronten. Men mer än det säger jag inte. För det vore att spoila lite grann. Nej, vi ska prata dig idag. Men först tänkte jag bara säga så här då. Att ja, eh, vi är i full fart här just nu och kommer att köra över hela sommaren. Även om det då blir förmodligen någon typ av program som är veckans en eller någonting. Så här är vi någonstans. Kaffet har kallnat och det var nog ett tag sedan. Och man får kanske hitta lite mer... Roliga drycker, men det kan man ju inte göra förrän man har spelat in programmet. Annars skulle det förmodligen bli mer intressant än det borde. Ja, eftersom jag ändå är här ensam så kan jag väl få dra en historia. Det fanns en radiopratare, jag ska inte nämna honom vid namn, han sände på närradion i början av 90-talet. Och Han hade som vana att faktiskt korka upp ganska mycket whisky när han sände. Han var ett stort nöje att lyssna på, han vart fullare och fullare och fullare och till sist somnade han i studion och ja, Ljudteknikern fick börja spela lite musik. Han sa dock att ja, han hade lite problem med sömnen eller någonting. Ja, och så ska inte jag vara. Utan här är vi klara i huvudet och skarpa som sjutton. Då vi ska prata om Dane. Ja, vad är då Dane? Alltså, säkerhetsstandarden Dane. DNS-based authentication of named entities står för DUN och lovar att lösa våra säkerhetsproblem med våra vanligaste tjänster. Även om jag nämnde e-post i inledningen så det är det givetvis inte begränsat till det alls utan kan naturligtvis även skydda webbsidor och det kanske blir det vanligaste skyddet då. Så hur fungerar det? Där en traditionell CA bygger på att en organisation bara delar ut certifikat till folk som kan bevisa att de äger domänen kan man förenklat säga att Dane bygger på att den som styr över en DNS-server som hanterar domänen kan bevisa att tjänsten tillhör den. Okej, okay, om du inte förstod någonting nu. Det är inte fel på dig. Det är bara det att det är rätt komplext så vi får bryta ner problemet lite. En vanlig traditionell ca certifikatsautent... Och sen, vad säger man? Certific certificate authority, alltså en, någon form av auktoritet som delar ut certifikatet. Han kollar ju hela tiden domänen. Så om du har Amazon och så vill du ha ett certifikat för att kunna kryptera trafiken med HTTPS till exempel. Då måste utgivaren kolla att du är verkligen är Amazon för man vill inte dela ut det här certifikatet till, låt oss säga den uruguayanska maffian. Om det nu inte finns en uruguayansk maffia så måste vi skapa en. Nej, vi vill inte ha deras sida, utan vad vi vill göra är att vi vill kunna veta att Amazon till exempel verkligen är de de utger sig för. Samma sak gäller med banker. Och det här har ju funkat sådär. Det har vi talat om tidigare på i den här podden eh, om hackare som har lyckats styra om trafik till en annan server. De har fått en utgivare att dela ut ett helt giltigt certifikat och då har ju användarna trott att allting är okay, det är okej för det står att det är säkert och krypterat. Så vad Dane kommer med är att man ser till att den som äger DNSen själv eh, lagrar information som gör att du kan verifiera att den tjänst du kopplar upp mot verkligen tillhör just den, den domänen och den kunden. Det decentraliserar hela lösningen. Nu är det inte någon hierarkiskt uppe i toppen utan nu är det organisationen själv som går i god Man lägger till poster i sin egen DNS som används för att verifiera till exempel den e-postserver som du försöker skicka mail till och kolla att det är den rätta och inte en förfalskad, sån. Men jag kommer att fokusera lite grann på e-post i det här avsnittet eftersom det känns som att det är det mest akuta problemet vi har idag som det inte skulle kunna lösa. Så varför vill vi då ha det? Det garanterar faktiskt att alla parter är de som de försöker utge sig för att vara. Ja, jag har förklarat problemet med det gamla SEAD. Dein kommer att kräva det som kallas för dns DNSSEC och det är alltså en säker DNS som signerar svaren så att en elak hackare inte kan ändra i dem och skicka dig någon annanstans. Och Den som äger domänen kommer då, som jag sa, då, lägga till poster som den som kopplar upp sig mot tjänsterna kan verifiera. På så sätt vet man att man faktiskt har gått rätt. Och Det är ganska svårt för en hackare att ta över så pass mycket av infrastrukturen och ändra i dns att, att det här blir lätt att göra. Det, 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 det gör att vi äntligen kan börja lita på varandra mer. Den andra saken är att den garanterar kryptering av datat eh, helt enkelt i transport och av meddelandet. Som det ser ut idag så använder mejlservrar någonting som kallas för transportkryptering. Och Det bygger på att om någon ser trafiken på nätet mellan olika servrar till exempel så är det krypterat. Det är som en tunnel och in i den tunneln så går e-postmeddelandet i klartext. Det är vykort alltså. Och det innebär att så länge allting är krypterat i alla steg så har vi inga problem. Men så ser inte internet ut idag. På många ställen så är det inte krypterat. och Då använder man någonting som kallas för opportunistisk kryptering eller optimistisk TLS. Och Den säger om jag kan kryptera och sätta upp den här tunneln. Om mottagarservern säger det är okej, okay, då gör vi det. Gör den inte det, då skickar vi klartext. Och Det gör vi ju ingen garanti för att meddelandet har skickats på ett säkert sätt. Sen finns det en annan sak och det kallas för end till end kryptering och det är att krypteringen startar i din mailklient och dekrypteras i mottagarens mailklient. Alla parter som skickar det här mejlet mellan dig och den andra personen kommer inte kunna läsa mejlet oavsett om man har den där tunneln uppe eller inte. Uh, och där kan Dain förbättra de nyckelutbytesproblem som vi har idag. Det vill säga hur byter jag ut nycklar så att jag kan sätta upp krypteringen med dig. Och det kan göra till exempel att existerande standarder som SMIME kan användas på bredare front. Så det här är ju riktigt intressant och skulle jag säga otroligt användbart. Så det här började för ett antal år sedan när utvecklarna Hoffmann och Schlüter eh, skrev RFC 6698 där de talade om det här Dane som ett alternativ till de CA som är grunden till vår digitala tillit. Och då är ju frågan, det här verkar jättebra Erik, när kan vi börja använda det? Och där har jag ja, bra nyheter, dåliga nyheter, vi ska säga mixade nyheter. Då. Postfix till exempel har redan stöd för det. Exim, så jag vet, sist jag kollade, och den känd e-postserver, är på gång med det. Men de av er som kör Microsofts molnbaserade e-postlösning, Microsoft 365, ja, ni har lite tid kvar att vänta. Idag stöder inte Microsoft DNSSEC ens en gång, vilket gör att det är helt omöjligt att gå vidare med. Men i april i år, alltså för mindre än en månad sedan, annonserade de att DNSSEC och Dane kommer till deras lösning. Men inte här och inte nu. Vi får vänta till slutet av 2021 innan alla delar faller på plats. De rullar ut de olika komponenterna i små, eh, förlåt, små portioner från och med nu. Men Dane stöder ju även att man ska kunna gå till säkra sajter. Va? Hur är det med webbläsarna? Stöder de Dane? Och svaret är, inga browsers idag stöder Dane. Det finns inte. Men för Chrome och Firefox så finns plugins man kan ladda ner som lägger till stöd. Så med de tilläggen då går det faktiskt att köra. Så det ser ganska bra ut. Det är en teknologi som börjar mogna. Men det känns inte riktigt som att världen är riktigt redo för det här är ju problemet. När du har internet så kan du ju tycka, ja men ny teknologi, alla har godkänt den. Och då finns ett antal vägar det kan gå. Det är så här, ja nu har vi 14 standarder. Jag hittar på en 15 standard som kommer att lösa alla problem och göra de andra standarderna oanvändbara. Dagen efter så har du 15 standarder och det är så det håller på. Folk säger att Dale kommer att bli den som enar alla. Vi kan hoppas och det verkar finnas tecken på det men vi är inte riktigt där än. Do Dock är ju liksom hela situationen, vi har krattat framför, ja om man ska säga då, Man erkänns, säger man inte så? Jo, för att kunna rulla ut det här. Så det, det är definitivt på väg. och De som tittar på teknologin bör nog sortera det under omvärldsbevakning. Men vänta inte för länge mer, för det är nog någonting som kommer här inom kort. och Då är ju frågan, ska nu Dane ersätta eh, se oss. Eh, kommer det här bli det man gör istället? och Det är en jättestor debatt idag. Det finns de som säger för och emot. Jag skulle gissa, och det här är en gissning, att vi nog får se båda systemen sida vid sida ett bra tag till. Kan man rädda sig Anna, då? Är det helt kört? Om man inte veta att, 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 att till exempel Amazon.com verkligen är det? Ja, det finns ju någonting vi har pratat om tidigare och det kallas för Keypinning. Och det är alltså möjligheten att tala om i sin DNS att det här certifikatet tillhör uh, det här certifikatet tillhör den här domänen. Och då kan man lösa det. Och Det är lite grann samma sak som Dane faktiskt bygger på. Sen kan man även förbättra funktionerna i webbläsarna så de gör större kontroller. Jag vet att säkerhetsspecialisten Steve Gibson hade en liknande teknologi där han visade att om man bara kan spara information om vilka certifikat som tillhör vilka organisationer, till exempel Facebook eller någonting, så kan man slå mot den databasen och kolla. Jag vet inte om det är riktigt rätt lösning för, men det finns många sådana tankar i luften och där kanske framtiden för Certificate Authorities finns. Så det är svårt att säga, men tänk på Dane och CA, det är som en hierarkisk mot en decentraliserad struktur. CA är den hierarkiska, medan Dane är den decentraliserade, där parterna själva går i god för sig. Så det är väl ungefär det man kan säga då. Och det rådet är väl helt enkelt att hålla koll på den här teknologin, om man inte nu är de här som ska ha det senaste just nu. För det som var på gång förut kan vara det som alla kör imorgon. Det gäller inte att inte liksom fastna på någon sätt i det hela och eh, ja, då får vi vara omkörd eller någonting. Så det är väl ungefär det jag har att berätta. och eh, Ja, det blir ett lite kortare avsnitt. Det, det får ni stå ut med. Det eh, är så. <laughs> det är Det uh, Som jag sa lite grann i början av programmet så har vi en intressant rapport i ett specialavsnitt där vi har fått hjälp av ett försäkringsbolag som kommer släppa en intressant rapport om hur allting blir värre på internet. För det blir det nämligen. Vilka de är och vad de har att berätta, det får ni höra nästa söndag. Men just nu och den här veckan så får jag väl helt enkelt säga att i den mån coronan tillåter, gå ut i naturen och njut. Maj är välkommen.